det ser bra ut. Hur känns det? Bra. Skönt. Nice, looking strong. Härligt. Nice, det är inte så långt kvar nu. Det känns bra. Tack. Upp över krönet och kommer ner mot målområdet. Fantastisk prestation. Någon dag som kommer med stoppen rätt och passande. Ta emot ljudet och ljus. Och alldeles strax där är Odd i mål. En fantastisk upprepning av prestationen från 2016 och en alldeles fenomenal löpsträcka har han gjort. Jättegrattis Anna. Orkar du säga någonting konstigt nu? Jag är ganska sliten, men någonting kan jag väl säga. Nej, men det var ett jättetrevligt lopp. Ja, det är så skönt! Nej, sluta det! Äntligen! Ja! Härligt! Stark, jag är imponerad. Ja, jag med. Bra krigat. För en vecka sedan kunde jag inte springa 10 km. Asså! Det måste vara den norrländska luften. Ja. Njut nu sista biten. Ja, det ska jag. Toppen, tack så bra. Grattis. Tack. Yes, toppar armarna och springer på 11 timmar 17 minuter.